er Evestaden. Og det der var en låt som er basert på noe du har drømt? Ja, jeg drømte for en stund siden at jeg plutselig var naken da jeg gikk ned gata i Jakob Ålsgate, der jeg bodde før. Og vanligvis så er det et mareritt å plutselig være naken i offentlighet. Men det føltes jævlig bra. Hva kommer nå, Kenneth? Nå kommer en liten samling av låter. Først et lite stykke munnharpe. Det blir en springleik som heter Bakkestoren, som jeg har overført fra fele til munnharpe. En springleik ifra Gudbrandsdalen. Og så, etter det, kommer det en sang som heter Evig gjenkomst. Skal foregå, men lev
bandet er jo veldig glad i triste låter. Så vi skriver mye om død og ulykkelig kjærlighet. Og nå kommer det en sang, Blomsterbed, som handler om å gå inn i en kirkegård og så bort til graven til den man elsker. Thank you.
Nå kommer det en låt med kantele på, Levina. Exakt. Finlands nasjonalinstrument. Hva du kan. Så nu kommer det en låt om när man upplever att nu är livet så bra. Att nu kommer det aldrig att bli så här bra igen. Nu har livet pikat när jag varit där uppe och nu kan det bara gå utför. Och för min del så var det att jag fick låna en lägenhet under en kort period på Torshov. Fick jag bo under 2 månader. I en stor lägenhet och fick leva ett helt annat liv än det jag egentligen har. Och så såg jag ut där, jag bodde precis vid den där liksom skränten ner som är på Torshov längs med vattenfallet. Där det är väldigt bratt och där man kan köpa någon sån vaffel. Det är någon vaffelcafé där. Och så tänkte jag att nu... Hönslovisa. Exakt. Ja. Jag är från Oslo, vet du. Ja, det är något annat men med mig. Och då tänkte jag att nu är livet så bra att om jag skulle stupa kråken ner där så hade det liksom gått helt fint. Ingen ambulans hade behövt tillkallas. Det hade gått att göra kullerbyttor utan att gå sönder.